Programmet presenteras av den nya Rogue Driver från Callaway. Äntligen måndag, Tea Party är här och idag ska vi prata lite om med killar som har haft bättre säsongspremiärer än vad jag har haft bland isflak och gyttja. Golfbanorna börjar öppna nu i Sverige, riktigt härligt. Vi ska titta till Torgolfen som har varit i helgen och så blir det våra fasta inslag. Marcus Syr, välkommen hit. Tack så mycket. Personlig tränare, yes. Väldigt golfspecialist. Nu även solbränd och har varit i Spanien och spelat golf. Ja. Ja. Berätta om upplägget för resan. Det är ju så Peter Gustafsson anordnar en pro-am där nere. Han gjorde det första gången förra året, så var vi där och lira. Och så skulle vi spela i år igen. Förra året låg den lite senare, så vi flyttade den till Masters-veckan den här veckan. Så passade vi på att åka ner en vecka tidigare på påsken och leka av oss lite och spela lite golf innan också. Ja. Så det blev tre varv på tävlingen och de varven gick på Finca Cortesin, grym bana. Mm. Boll bort höger, boll bort vänster, boll bort höra. Säsongspremiär. Ja. Nej, det var inte första, vi hade spelat några varv okay, veckan innan. Ja. Och sen spelade vi La Reserva, ja, som ligger borta vid Soto Grande och Valderrama. Mm. Grym bana, riktigt trevlig. Och sen så avslutade vi på Marbella Club. Mycket upp och ner. Mm. Också boll bort här och där. Mm. Hur var skicket i Andalusien? Vi såg ju på Open Spanien, Madrid, där var inte så, hade inte gräset vuxit så mycket. Hur var det när i... Nej, alltså det var grymt. Det har ju regnat hela våren. Mm. Varit kallt och jävligt. Men nu har vädret ordnat upp sig och tyckte att det var överlag helt okej faktiskt. Mm. Nej, det var grymt. Du åkte ju med din kompis Jocke Lagergren, yes, som vi gillar i det här programmet. Duktig Europatorspelare. Hur tävlingsinriktad är han när han åker med polarna? Det är så kul att höra en torspelare åka med kompisar nämligen. Jo, men han, är ju, alltså, han vill ju spela bra som alla andra. Det var ju, vi var ju på lag då. Ja. Och det var ju viktigt att gick bra för laget. Han hade väl ett dåligt första varv och efter det så... Det blir lite tufft att ta sig tillbaka. Mm. Men det blir ju en annorlunda grej att spela med polarna. Jag vet inte hur många varv ett Europatorproffs spelar per år liksom med polare som inte är på samma nivå. Det är nog inte många, men Jocke är ganska bra på det. När han är hemma så tar vi oss ut rätt ofta till Mälarö eller Drottningholm eller vad som helst och försöker spela med polarna. Det, jag tycker det är så roligt för att det är som du säger, man hör ju inte att det blir så många runder med kompisar. Jag tror att det är nyttigt. Tror jag med. Får man komma ihåg att man älskar golf också. Ja, exakt. Ja, varför man spelar golf. Ja. Ja, exakt. Ja. Peter Ramberg, välkommen hit. Jag var väldigt rädd när du berättade vem som skulle vara här idag. Jag är så dåligt tränad så jag kommer väldigt dåligt samvete i mig själv. Att liksom, måste jag ju själv. Ja, men vi är de perfekta objekten för Marcus. Vi är så här 40 nice och vill men gör inte. Borde. Ni är typiska exempel på dem som säger men jag vill börja träna med dig men jag tänkte att jag skulle komma i lite form innan. Det är ungefär som att man ska säga att jag ska börja skolan på måndag men jag vill lära mig alfabetet innan jag börjar skolan. Just det, jag måste städa, för städerskan kommer. Ja, exakt. Ja, precis. Mm. Men det, du verkar ju vara rätt cool så att jag... jag får hoppa på den här PT online och så köra lite. Det blir bra. 2018 års snyggaste tröja i Tea Party. Ja. Augusta National. Köpte i Pro-shoppen dagen efter Masters, när alla Masters-prylar var utplockade och klubbens grejer inplockade. Bra. Och nu, det här vet ju många som tittade förra veckan på programmet. Peter Ramberg la ju en lapp som representant från media. Och så får man då beskedet att han fick spela Augusta National. Var var du, hur går det till när man får beskedet? Alltså det där lotteriet då är ju, de har ju rätt bra koll på vem som har spelat innan. Och så där. Så det är ju, jag vet inte hur många det är, men det är väl en 50-tal medrepresentanter som får lira. Mm. På måndagen, mediedag som de flesta tävlingar har på något sätt sponsor och mediedag dagen efter tävlingen. Och så får man bidragen då, eller man väljs väl ut på någon lista där. Jag fick reda på det redan på fredagen faktiskt. Sådär. Men man vill vara lite cool med det sådär. Sen så alltså får man ett kuvert med instruktioner. Tee time och när man ska vara där och så. Så är det ett kuvert med namnet på. Och där har man sett arrival time och sen arrival time en timme innan tee time. Ja. Vad gör man då den timmen innan? Alltså, du får inte komma för tidigt.
Du får inte det. Nej. Och jag tänkte, ja, vi bodde väldigt nära, jag och Fanny. Så jag tänkte, men man vaknar tidigt och man ska packa lite och så här, nu ska jag åka iväg. Okej, jag åker iväg, nu klockan är ändå halv liksom. Det är 10 minuter kvar, jag kan ju glida in liksom. Kom 5 minuter innan, bara, oh, you're 5 minutes early. Vi kör ut igen. Ja, du fick inte ens stå kvar. Nej, vi kör in. På så du måste Washington komma. Road. Ja. Och sen in igen liksom. Då kommer jag typ 42, då kommer jag 2 minuter för sent. Ja. You're late. Ja, ja. Och så in Magnolia Lane upp och så ställa bilen utanför och någon som tar bilen och tar grejerna och så får man en frukost och så går man in till ranchen. Och frukost, man får frukost? Jag åt ingen frukost, jag vill ner till ranchen. Ja. Jag tog en kaffe bara. Och så går ner på ranchen och så... Så ranchen är öppen? Vilket ja, ranchen är öppen då. Ja. Så där är ju provetbollarna ja. Uppe i pyramider och så kommer caddien i klubborna och här är din plats och så. Ja. Och så får man alltså slå lite. Så står caddien och puttar klubbor och kollar lite hur långt man slår. Bara, det där blir jobbigt. Ska gå ut med honom idag. Och sen ska vi ha en chippa och lite bunker och putta lite. Och sen ska man springa bort när man får just i tid då. Mm. Och sen slår man iväg på ettan. Det är mycket grejer innan man slår ut på ettan. För det ska tas foton och det ska... Ja, det är mycket folk där. Hur handlar man allt det här på en timme? Det är ja, men det är... Ja, man har leds med. Alltså, men det kan vara, okej, det är dags att gå bort till... chippa lite, ja visst. Ja, nu är det dags att putta lite. Okay. Nu är det dags att gå. Ja, så man får sina rutiner. Ja, och jag skulle gärna vilja varit... 2 timmar på ranch. Ja, det är klart. Ja. Och så var det säsongspremiär, klubben var ju dammiga. Jag har inte sett dem i september, sen i september och sådär. Så man ville hitta någon bollträff och sådär. Men du kom runt? Vad sa du? Du kom runt? 18 år. Du tog dig runt på någon ordentlig score eller? 81 gjorde jag. Jag gjorde en nervös bugge på första då ute i vänster. Ja. Vi tittar första tee, bara vi lägger upp en bild på det. Hur kändes det när du stod här på första tee? Ja, som vi ser här så är vi på members tee då. Det är ju typ 50 meter längre fram. Så det är ju... Den där bunkern är inte en prick längre. Men man slår ju, jag slår inte så långt. Jag slår ju upp förbi den i längd. Men det var ju vänsterut här då. Nej, men det var ju rätt märkligt överhuvudtaget att komma dit på måndag när det inte var några folk där. Vi är så vana att ha så mycket regler. Det är så mycket folk överallt. Ja. Och så är det alla repen och regler. Här får du inte gå och här måste du gå. Så här får du inte göra, det här måste du göra. Men nu var det liksom, det var ju fågelkvitter och tyst och sådär. Så det var ju väldigt märkligt. Ja. Och så var man ändå lite spänd på att man ville ändå få fram bollen i ett hyggligt slag framåt på första tee. Mm. Så. Och då hade man rätt mycket tankar i banan att det var just Augusta. Sen längre fram så var det med att man liksom, nu spelar jag golf. Mm. Ja. Men det var ballt. Jag har ju, det är jag har aldrig fått så mycket reaktioner som varit så ärliga och sant avundsjuka. Och på riktigt liksom. Ja. Så som du sa också. Ja, din jävla. Ditt jävla svin. Ja. Nej, men jag menar, du är ju där i media. Och jag menar, nu är det ju faktiskt Mårten Nylén som har tidigare, för jättelänge sedan, chefredaktör Golf Digest har spelat. Och Martin Hardenberg har spelat, du har spelat. Så åker man dit x antal år som journalist, då har man chansen. Ja, och Barry, min kompis på SVT, spelar ju för andra gången. Andra gången? Ja, det var han bara, 7 års karantän. Ja, han var 4 års karantän. Han bara, att man har missat det där. Så, ja, aha, är det så också att du inte får... Nej, man får liksom inte... De har hygglig koll på att man får spela på. Ja, just det. Men det är många svenskar som har spelat där. Ja. Så, jo, det är det ju. Så från journalist. Ja, det är många som är upprörda över att Christer Ulfberg har spelat där. Ja. Har också sett i flödet. Ja, men det så, ja, men Jonas Karlsson har spelat. Och, ja, men det är många som har spelat där. Ja, men okay. Det är klart att det är speciellt. Och det är ju för många en utopi ens att komma dit ju. Komma in där och spela banan är ju speciellt. Men du, hur svåra är första nion? Vi bara tar dem som ett paket först. För att det märker man ju när man ser Masters att första nion verkar väldigt svåra. Jag skulle säga att från members tee så är inte... Alltså utslagen är inte så svårt i sig. Men vad snackar vi skillnad i längd? Alltså hur lång banan från members tee och hur lång banan från back? Den är ju 5, jag tror det var 5-9 från members och 6-7. Och det är som blå tee då? Blå mot vit svart. Det var ju, på vissa håll var det ju 50-60 meter minst och vissa håll på kort håll var det inte så mycket. Alltså det var inte 12 var typ samma. Alltså ja. Så att det, men det var skillnad såklart. Mm. Och sen, men det som är, och det är ju sant, det är ju grinområdena är ju jättesvåra. Alltså du måste ju putta bra. Du måste ju träffa griner. Annars är det jobbigt. Mm. Och hade jag inte haft caddy så hade jag haft minst 10 slag till. För det var väldigt svårt att läsa grejerna. Jag sa, ja, men det är en boll, en och en halv boll vänster. Nej, höger.
Så var det ju helt ofta. Ja. Och då förstår man ju att de vill anteckna år efter år och sånt. Om det är så ja, svårt. Och de var inne på det själva. Så jag tror att många spelare skulle nog kanske ändå må bättre att vara en lokal caddy på tävlingen. Istället för sin egen. Istället för sin egen. För att det är så svårt att läsa in. Undrar om det är någon som har testat det någon gång? Det är nog säkert i historien, det tänker jag. På första året så skulle jag, men ska jag linea upp den. Liksom, jag hade någon boogieputt på 2 meter. Nu ska jag lägga den. Liksom. Och jo, det blev ju helt fel. Så jag sa till Karen, okej, ge mig hålet. Peta på en punkt. Här ska jag putta. Och så gjorde jag det, och då puttade jag jättebra sen. Så han, du ska, här är och där borta är hålet. Och så putta hit. Ja. Bara. Och sen så fidade jag ner mot hålet. Ja. Så det var ju min, det var ju grymt. Annars hade det varit svårt. Vi lägger upp nästa bild, 12:an, bara som illustration för hela Amen Corner. Hur gick Amen Corner-spelaren måste vi ju veta. Ja, alltså jag gjorde dubbel... Jag ska berätta om min rolling, så vi vet om hur jag spelar. Det är väl... Jo, det är jätteintressant när jag gastar, jag lovar dig. Jag var 3 slag över par efter 12 hål. Bra! Så det var ju, och det var ju puttning. Med de liksom. Grinarna? Jag menar, det var ju svårt dagen innan för proffsen på grinarna. Så ja, de hade ju inte klippt dem på morgonen och så hade det regnat lite. Så det var inte tävlingssnabbt. Var det. Nej, okay. Det ska man ju ändå erkänna. De hade inte sub-airat skiten ur dem? Nej, det hade de. Jag var nog igång med det. Det var inte så att det var så. Och 12:an slog järn 8. Ja. Halv meter kort om grin så den stannade slänten här. Här ser det ut att vara. Det är du och Fred Kapples turpeter. Ja, inte så. Här är väl samma längd typ som de spelar? Ja, det är ingen större skillnad. De slår ju wedgar här och jag slår ju järn 8. Ja. Alltså 130 meter. Ja. I... Men det är så vackert. Ja. Ja, men så det var ju coolt. Och sen, men här, just när vi kom till Amy Corner då, han gav mig en klubba på 11. Här och spoonen liksom. Tänk inte mot annat. Så jag spoon spoon och så... Ja, det var ju helt rätt då. Ja. Han har tagit det med driven och det är som liksom smalt där framme. Okay. Och vart antingen vänster eller. Och andra slaget till 11:an. 8 in hade jag gärna 8 in. Ja. Slog den lite lång i bunken men räddade den. Uppe i därifrån. Ja. Stiligt. Ja, det var... Och 13 då? 13. Favorit. Vi tog jättemycket bilder här och grejer. Ja. Så här började man ju tappa fokus här. Det var så mycket filmer och det var så mycket bilder. Och Ben Hogan Bridge och allt det där. Så jag slog den i trädet till på 13, men jag kom över creeken. Så jag fick lägga fram mig uppe på toppen. Det lutar väldigt mycket, så man lägger upp på toppen där uppe så hade jag en low wedge in. Stod den lite för långt och 3-puttade nerför här på 13. Det var rätt svårt. 13 var svår grej. Var så flaggorna? Står flaggorna som de gjorde på stället? Ja, söndagsflaggorna. Berätta nu om par 5-hålen då. Hur gick du för dem liksom alla, eller hur? Ja, på 2 nådde vi inte. Nej. Så det la vi upp oss. Jag gjorde ett par där, 2-puttare. 8 gjorde birdie. Bogey. Bekvämt det låter. Ja, men det var inte så långt. Nej, vi nådde nästan in där. Ja, just det. Och 13, ja då kom bogen där då. Sen på 15 slog jag en jättebra drive. Jag var så himla dum med min drive där. Alltså, jävla bra drive jag slog. Ja. Det var så här, en sån träff man får någon gång då. Och då hade jag 100, typ 185 över vattnet in. Och då, jag kan ju inte lägga upp. Självklart inte. Alltså, jag är inte här för att, spela, inte hur jag spelar. Ja. Så då la jag, då duffade jag min järnfyran i vattnet då. Och gjorde bugge där. Mm, okej. Okay. Ja. Vi flyttar till 16 då, vi lägger upp en bild på det. Ett annat klassiskt hål. Du står på 10 här då. Mm. Hur gick det här då? Fick du det där slaget när du matade ner den mot pinnen? Nej, jag drog den alldeles mycket vänster. Rakt över flaggan. En järnsjua som var lite lång. Ja. Så det var ju... Det var fel klubba och fel slag. Men jag lyckades rädda mig där för par också. Så jag gjorde par på alla par tre. Så du låg där Tiger. Väldigt imponerande. Ja, just det. Fick du Tiger-chippen då? Nej, den gick rakt över. Den låg rakt bakom. Ja, Tiger-chippen är ju ner mot trädet och skylten i vänster om bunkern. Men fick du putta åt sidan då? Eller kunde du putta mot hålet för att det är rätt platt där? Ja, jag trodde jag skulle lägga upp den på och få ner den. Ja. Men han sa nej. Så han slår den liksom typ 2 dess till vänster. Så det var ganska rakt ändå där. Ja, okej. Okay. Mm. Ja. Ni står ju typ framme i skipplängd här. Ja, det är precis. De andra står ju... Det är verkligen längst bak på den här boxen. Ja. Det var ju också märkligt att komma hit inga människor. Ja, jättekonstigt. Man ser ju det. Just bara att man ser liksom, vad heter det, barken där vid trädstammarna runt 16. Det är ju sånt här man aldrig ser. Nej, det var mycket märkligt. Ja. Så...
Ja. Du får här i vår Facebook live, jättekul att ni är med som vanligt, för Peter, du får beröm för din tröja. Den var väldigt snygg. Ja, den var väl den snyggaste hittills. vi avslutar med 18 hålet, avslutad rundan. Nu har du ju redan spoilat, men du är ju sportreporter så du vet att man tar ju nyheterna först. Vad hade du för skål? 81. Ja, 81. Ja, precis. Men tog det lång tid eller, i och med att det är mycket foto och sånt? Eller det... Ja, det tog nog lite för lång tid för oss. Vi var fyrboll. Det var jag och så Barry Lundström från SVT som gick andra gången. Och så var det Sean från Kanada, TSN. Han slog långt så in i bomben men hade ju ingen närspel. Nej. Och så var det Andy från Sky Sports och han var en riktig slicer. Så han gjorde något par på vägen hem och tog foto på den. Gjorde par. Så vi gick väl på 4:40 kanske. Ja, okej. Okay. Men det är ändå august. Ja, men vi släpar i fötterna lite efter oss just för en aiming corner och sådär. Sen är det ju kuperat alltså. Ja. 4:40. Men du, jag tänkte säga, det var faktiskt en av mina frågor, det skrivit upp. Att om du ska säga en sak man inte fattar med Augusta, du får inte säga att det är mer kuperat än vad man tror. Vad säger du då? Nej, man fattar inte hur greenerna ser ut, alltså hur svårt det är. Man ser inte på tv-onduleringarna. Alltså. Nej. Det gör man inte. Det, och alla avrinningsytor är ju... Nej, det är svårt att få det nära hålet som man missar green. Ja. Det är det. Det var ungefär exakt det du sa att jag inte fick säga. Ja, exakt. Ja, jo, men det är... Ja, men jag tänker på fairways. Man står ju sällan rakt på fairways. Man står ju ändå lite överallt så här. Ja, det är så det är också annorlunda. Ja. Vi, eftersom Masters avgjordes förra veckan så har det ju hänt lite veckan efter så här. Patrick Reed åkte med gröna kavajen, traditionsenligt så åker ju vinnaren till New York med en massa tv-program. Mm. Och jag klippte ihop höjdpunkterna från när Patrick Reed var i New York. But I had never been. It was the first time I had been to the thing. And it was the most exciting thing live because they don't allow phones. There's no way to know what's going on except for the manually operated scoreboards and then everybody whispering, like, did you hear the thing? I don't know. Can't you get in trouble for talking? Oh, yeah, you can get in trouble for everything. Yeah. But especially if you have a phone. So, like, what happens if you have to say something? What do you do? You talk in, like, golf voice. The announcers do it, and I'm pretty sure they're in a broadcast. They're in a giant booth, like, 15 feet up in a tree. Why are they whispering? All right. We're ready. Okay. Choose your weapon there, big boy. Choose my weapon. Oh, okay. You look amazing. Ja, det var höjdpunkterna. Patrick Reed i New York alltså. Fina höjdpunkter ändå från hans medieturné. Marcus frågar här, vad har Peter för handicap för att sätta resultatet i perspektiv? Det var en elak fråga. Ja, då, nej, men jag har ju typ 4-5 i handicap. Ja. Så det är ganska bra. Ja, det är Det är bra. Vasså. Caddy, du vet, går med en så bra caddy. Ja, precis. Nej, jag spelar ju för lite. Men jag puttar bra, annars är det bort sämre. Ja. Vi ska flytta till Europatouren. Jon Rahm kom hem till Spanien. Ja, men vänta, det var allt med Patrick Reed alltså. Det var allt. Det var min höjdpunkt när jag valt ut det. Okej. Wow. Jag tyckte han gjorde det bra. Jon Rahm kom till Spanien och vann. Vad säger det här? Mest om Jon Rahm eller mest om Europatouren? Vad tycker ni? Lite både och. Ja. Mm. Ja, men det är så att Jon Rahm är en vinnare. Han kommer vinna massa. Mm. Han brottas med sina känslor, alltså både med och motgång ju. Så när han får med så är han ju livsfarlig på att ta den här bucklan var han än någonstans, tror jag. Ja. Han måste ju tycka att det är mysigt att komma hem till Europa och ta hem lite titlar när han väl kommer hem. Så jag tänkte på det igår. Om man bortser från majors och VGC-tävlingar, om man räknar på antalet Europator-tävlingar han har spelat vanliga. Ja. Det är inte många. Ja. Och han har vunnit 3. Ja. Mm. Alltså, det är ju rätt bra, rätt bra stats. Bra, ja. Och killen är ju vass. Alltså, och sen passar den här banan honom. Extremt bra. Jag snackade med Jocke, han sa den passar perfekt. Man kan slå långt och snett, så länge man slår snett på rätt ställen. Mm. Och det var lite tråkigt när Nacho Elvira skulle sätta den i vattnet, för att jag håller ju på, för han har ju coolaste golfnamnet just nu. Det finns ingen fast i Seller och Duffy Waldorf och sånt längre. Nacho Elvira måste ju börja vinna. Ja, jag med. Bra. Ja. Men han såg ju spänd ut, Rahm. Jag bara tänker för 2 år sedan på Valderrama, han var ju ganska... För det var väl ingen tävling förra året?
Han har ju spelat i Spanien, John Rahm, och missat katten för att han var helt... Valderrama var ju förra året också. Ja, det var det. Okej, okay. Men då missade han katten. Det var det jag tänkte på. Men det är lite skillnad på bana. Ja. Mm. Så. Just det. Valderrama kunde ligga mask i bunkern, grinbunkern. Ja. Till och med. Alltså, jag vet inte hur det är. Om man kommer från PGA-touren och ja, han är ändå med och hugger i stora tävlingar och så kommer hem till Europa och känner att ja, men jag är bättre än de här killarna. Alltså. Ja. Jag är bättre. Mm. Alltså komma från NHL till... Jag vet inte, finska ligan eller något. Ja. Ja. Det kanske det är som skillnad, men det skulle kunna vara. Jag tänker så här, när Sten som vann Wyndham, och jag är 100% säker på att Alex hade vunnit om han hade ställt upp nu i helgen som var i Harbourtown. Alltså de spelar ju inte brödtävlingar, de som är topp 10 i världen, så mycket. Nej. Och det här blir ju fältmässigt en brödtävling. Mm. Och sen är han var ju 3-4 i världen igen. Ja. Mm. Och jag menar, det är skillnad om Patrick Reed kommer hem och spelar som han gör rätt ofta, han kommer inte hem och vinner lika ofta. Nej. Patrick Reed är ju inte lika bra som John Rahm. Patrick Reed sa ju för 2 år sedan var det när han var topp 17 eller någonting. Alltså jag är egentligen topp 5. Ja, det var 4 år sedan till och med. Ja, det var när han vann Bridgestone. Nej, jag är topp 5 egentligen. Ja. Bara så att ni är bra. Ja. Okej, bra. Ja. Ja, men vi ska titta på slutresultatet och roligast för svensk del, Henrik Sturehed, Landeryd, topp 5. Måste ju vara tokpers för honom. Vad tror ni det betyder för Henrik framåt här? Ja, det är klart det betyder mycket. Han fick en bra slant också. Det betyder ju en del. Mm. Och sen alltid när man spelar mot de som är bättre och gör bra ifrån sig, så får man ju självförtroende. Det är ju inget snack. Det måste ju vara en av hans första klarade katter, tror jag. Ja. Utan att säga för mycket. Ja, men precis. Så det är ju grymt. Och sen fick han ju spela med John Rahm. Ja. Vilket blir lite tiger-feeling i Spanien. Ja, visst, såklart. Liksom folk knallar omkring och gör lite som de vill. Ja. Sen var de tydligen ganska dassig publik överlag i Spanien. De var inte så golfkunniga. Och... Nej, det var ju rätt gläst i leden, tyckte jag. De lät ju mycket, men de är inte blyga för att skrika så, tror jag. Men det var nog bara att de var få som lät rätt mycket. Det är ju bra någonstans att inte tappa mot par då, tycker jag. Alltså gå den för första gången någonstans där framme och spela med den hetaste av dem som är där och ändå, nej, bra gjort. Mm. Vad vet ni om hans spel, Sturehed? Inte mycket. Jag menar han vann på Landeryd på Nordiska ligan. Ja. Och då sände vi där på webben och pappa var glad då. Klubbchefen. Klubbchefen på Landeryd. Precis. Men annars har jag inte sett så mycket. Jag har spel. Han har spelat på den här MENA-touren och det är inte så att vi kan följa så jättenoga hur. Och där har det ju gått väldigt bra, så att din kollega Ville har ju trott på Sturehed ganska mycket. Han tror på många Ville. Ja. Så gör han det. Ja, det är trevligt. En fin egenskap. Ja, verkligen. Ja, har vi någonting annat som sticker ut här på leaderboarden? Ja, Paul Dunn, vad tror ni om honom? Kan han nosa, knacka på dörren för ett Europalag, eller är det kört? Det är nog ingen där förutom han längst upp som kommer att spela i Paris. Tydliga besked. Ja. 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 Jag tror du har rätt. Det finns nog inte någon chans för någon. Det är ju... Nej, det måste vara en sån jäkla win streak i så fall. Ja. Paul Dunn är ju grym dock. Han är en riktig ross. Han är killen slår ju långt och han är ju 1,70 knappt. Ja, men han är högt på PGA-touren också i något tillfälle. Så. Ja, men han är ju... Så han kan ha... Ja. Beef då. Ja, det hade ju varit liksom medial. Det var ju coolt även i Spanien. Jag vet inte om ni såg det, han hittade ju Rahms boll. Det var utlagt på sociala medier. Hittade Rahms boll i ruffen. Och då var ju alla spanjorerna, beef! Det började ju de också. Men lite... annat uttal. Ja, det var otroligt. Ja. Ja. Mm-hmm. Ja, vi ska titta till en annan tävling som inte är på någon av tourerna, utan det är min tävling. Det här programmets tävling, Tee Party Shootout. Vi rullar här lite bilder från regionfinalsbanan i Göteborg. Valda. Fint. Där topp 4 i Göteborg ska få spela. Så man lottas in i en lokal matchstege och sen är det ett kuppspel då fram till topp 4 som spelar regionfinal i din region. Och sen så är det stor final på Ullna i slutet av september, vilket var super uppskattat förra året. Så maila namn, golf, ID och klubb till teapart1fiktion.se så har vi chans att vara med i den här härliga tävlingen. Och jag bara tänkte att jag skulle gå igenom hur många platser som är kvar.
i de olika stegarna. Bara höra vilken tävling det här är. I Skåne har vi 4 platser kvar. Stensonstegen. Örebro, jag saknar lite namn här. Har vi någon bra torspelare från Närke? Oh. Vi kommer på. Det är 6 platser kvar i Örebro. I Småland är det 2 platser kvar. Lingmotstegen tror jag den fick heta. Västerbotten, där försvarande mästaren Johan Tjäder är med. 3 platser kvar i den stegen. Vi har en stege på gång i Norrbotten, men där är gott om plats kvar. Halland, 7 platser kvar. Blekinge, 7 platser. Östergötland, 4 platser. Värmland, 6. Göteborg är fullt och jag har öppnat en ny stege där det är 12 platser kvar. Stockholm norr är fullt och Stockholm söder har 1 plats kvar. Så där kommer också öppnas nya stegar. Så att ni hör ju själva, sista anmälningsdag är i början av maj. Så att det är bara 2 veckor dit nu, så det börjar bli dags att anmäla sig. Ingen i panelen är med. Ville kommer ju vara med, för han är så sur över finalförlusten. Ja, det förstår jag. Är du sugen, Arnberg? Ja, det är jag ju förstås. Ja. Det är ju mer snack om plats och tid. Du har 1 månad på dig att spela en match på 6 hål. det borde gå. Det är klart. Om banorna öppnar. Ja, ja precis. Nej, men vi kommer skjuta på. Det är ju så, Hedblomstegen som den heter upp och norr över är ju... den börjar ju 15 juni. Så att det är ju liksom lite justerat efter. Ja. Fast det är 1 plats kvar i Stockholms söder alltså. Ja, men jag öppnar ju en stege till tror jag. Det gör alltså, det är så populärt. Ja, nej, det är populärt. Det är en väldigt bra tävling. Mm. Vi hoppar till PGA-touren. Alltså det känns så himla bra. Europa-tour, typ att shootat PGA-touren. I min värld helt naturligt. Ja, det är bra. Flyttat till Harbour Town. Pete Dyes skapelse i trädkorridorerna. Och vann gjorde Satoshi Kodaira. 28 år i Japan. Ser jävligt bra ut alltså. Mm. This guy fucks alltså. Fy fan, han är... Nej, men han visar lite känslor och jag gillar honom. Ja, bra. Jag gillar honom. Det är ingen Matsuyama känsla på honom riktigt. Nej. Inte Matsuyama är ju älskvärd på sitt sätt ändå. Mm. med bara vara så jävla killer. Ja, men han är min robot ändå. Ja. Så här gör ju det. Ja. Men, lite vad säger ni om tävlingen igår? Ledarbollen räknar till på sista 9 tror jag de gjorde tillsammans. 4, 8, 10 eller 11 bogeys sista 9. Jag tror Paul Poulter var väl 5 över sista 9. Ja, han var trött killen. Man har spelat 6 veckor. Ja, det är sant. Men det var ju alltså, det var lite LPGA-tour-känsla med 2 asiater. Men alltså, jag måste säga att Siwoo Kim, jag var ju imponerad av hur ung han är. Mm. Jag tänkte inte, han är ju född 95. Mm. Ja, precis. Och två och en players då, men 2 titlar. Mm. Men det man såg igår som man inte såg players var att det var ju nervigt på puttarna. Mm. Eller vad tycker ni? Ja, men det är klart. Mm. Alltså, de är ju första vinsten och Siwoo Kim unga, så det är klart att det rör sig i knoppen när det ska avgöras. Jag bara tänkte på players, såg man ju ingenting av det där. Men... Ja, men det kan ju bli sån att man inte tänker också, men om man börjar tänka lite så är det ju... Börjar blåsa, lite halvstressigt bara för att tänka att nu kommer vi kanske inte gå runt. Nej, för jag bara tänker just den här wedgen han har på första särspelshålet och sätta den i bunkern, det var ju riktigt svagt också. Mm. Oh. Men sen alla började spela dåligt i ledarbollen också. Mm. Ja, det är ju klart, det är ingen bra miljö. Nej, jag gillar ju Luke List, alltså, han skulle ju liksom tagit tag i det lite, tagit chansen. Men det är just det som är hans grej. Att han inte gör det. Han byter inte fast riktigt. Är Luke List en ny Jamie Lovemark? Som är jävligt duktig men kommer aldrig vinna. Eller är han en ny Kevin Chappell? Att han kommer vara där uppe så mycket så att han till slut vinner? Nej, jag tror det lutar mig åt Lovemark så fall. Mm. Fan, det är deppigt betyg. Och jag har ju ofta fel i sig. Men alltså det... Nej, jag tror på honom. Han är sjukt stark. Ja. Det är därför jag tror på honom. Men han... Jävla drag i bössan. Ja, jo, men det ska ju... Bollen ska ju hål också. Ja, men så är det. Men... Lovemark, jag tror han är mer än en liten Gary Woodland som kommer vinna någon gång ibland. Mm. Variant. Mm. Okej, okay. Det blir spännande att följa. Om vi tar... jag läser innantill, för jag byter all plats på A och O. Kodaira. Jag vill säga Kadoira. Satoshi Kodaira då... Han sa ju i intervjun hos Amanda Baglionis att jag kommer spela PGA-touren och det är mitt stora mål. Nu har han ju kategori, fullvinnarkategori. Mm. Och får ju en trygghet och arbetsro. Mm.
Vad förväntar du dig av den här japanen? Han har ju ändå 8 vinster som jag sa, tror jag, innan. Ja, men det är klart att han kommer säkert vinna igen. Alltså, han verkar ju... När man ser det här så kan man ju dra alla superlativ, att han tror på sig själv och han har det spelet, ja. Och sådär. Men det är speciellt att bo och leva i USA och ta sig fram där. Och inte kunna prata. Och inte kunna prata. Så, nej, men... Jag tror Japan kommer växa mer och mer. Alltså som man etablerar sig på USA-touren. Jag tror att de kommer ta större plats där. Men jag har ingen koll. Kommer han ha spelat bra på Japan-touren? Nej, men han har 7, om detta var 8 kanske, men ganska många professionella vinster. Och Japan-touren är ju ganska bra. Sen vet jag inte vilken... Hur kommer han in i den här träningen? Jag vet inte hur han har kommit in här, om det är via någon... Det vet jag faktiskt inte. Nej, men... Jag vet inte heller, men de har ju, det finns ju ganska många välkomnande kategorier på touren, alltså med sponsor och liksom, ja. Asientourer och sådär. Så att det finns ju möjlighet att komma in och prova på sig, eller att bli kvar då. Det är väl det som är det svåra. Mm. Men nu är jag ju död, så att... Mm. Nästan 3 år till. Ja. Ja, precis. Ja, jag vill ta en grej till bara med Harbortown här. Och här är en bild på Siwoo Kim. Som ligger 5-6 meter från högerkanten på fairway. Tvingas slå en jättestor slice. Hamnar ändå i vänster greenbunker. Hur sugna blir ni på att spela Harbortown? Alltså som tv-tittare. Verkligen. Faktiskt. Ja. Verkligen. Det är häftigt. Är du verkligen tveksam eller? Nej, super! Alltså, ja. För det är en av de banorna på tour. Det är fruktansvärt svårt att motivera sig. Alltså, först Pernilla Lindbergs majorseger, sen Masters. Så Ram och Sturehed i en av sista bollarna och sen så den här banan som jag älskar, men det är ändå jättesvårt att motivera sig att kolla på golf, tycker jag. Ja, nej, men alltså hela den kustlinjen är ju... Ja, men precis, ja. Det jag tänkte komma in på, vi lägger upp en bild på det på en gång här, för det är ju någonting här med den här kustlinjen. Mm. Längst ner Jacksonville, då, Sawgrass, dit du ska, va? Mm, ett par veckor dit, ja. Ja, härligt. Mm. Blir det någon golf då? Ja. Vi flyger hem sent på måndagen, så vi hoppas att vi kan spela någonting på måndagen på morgonen där. Ja. Alltså efter tävlingen då. Ja. Men är det, blir det en bana på anläggningen eller något i anslutning? Eller? Ja, jag kan inte säga det tyvärr. Vi får se. Hoppas fan nu fixar något där. Ja. Okay. Nej, men jag tänker här då på tourmässigt. Så i mitten då har vi Harbortown där tävlingen avgjordes. Och sen så är det tourtävling på hösten på Sea Island då. Mm. Lite längre ner. Och sen högst upp Kiowa Island, Pete Dye också. Jättesvår bana där Rory vann PGA-mästerskapet här förleden. Väl på imponerande stil. Det är en efterbana. Så det är ganska cool roadtrip här. Jag har suttit och glott på ibland. Det är inte billigt, men... Nej, och det är många sådana lyxiga resorter som Sea Island och sånt. Det är ju... Tar man sig ut på de här banorna? Jo, jag tror man kommer ut, men jag tror att du får bo där och det är svindyrt då. Mm. Ja. Det är nog... inte privat på det sättet, tror jag. Nej, det finns nog lite både och där, tror jag. Men man får nog... Du får nog dra. Då är det alltid plånboken om du ska gå. Ja. Sen undrar jag om ni har koll på det här. För högst upp där är Myrtle Beach. Där det ligger 1 miljard golfbanor. Mm. Där Dustin Johnson är ifrån. Men det kallas ju för Redneck Riviera. Jag undrar, var startar Redneck Riviera i? Ja. Det är kanske någon i flödet här på Facebook Live som kan reda ut det till mig. För att jag undrar... så att, då ska man åka in i North Carolina och ända upp till Pinehurst och så. Jag har en roadtrip här som ni ser. Ja, lite verkligen. Skissad i huvudet. Ja, det, och sen ja, men så Charlotte och Quail Hollow. Ja, Quail Hollow, ja. Precis. Så ovanför Colombia där. Ja. Sen då, så har vi ju här då, där du håller dig, Augusta. Ja, ja, precis. Ja. Det är ju... Ja. Och ju säsongspremiär på Sage Valley i fjol och Augusta i år. Nej, det är inte bra. Alltså. Nej. Var ska du ha din Stockholmspremiär efter det här? Jag vet inte. Jag får se om man kommer ut någonstans. Ja, vi får spela. Är det några banor öppna? Mälarö öppnade. Mälarö. Och sen så... Kungsängen. Kungsängen och Gripsholm. Johan sa det på Stockholm. Ja, precis. Jag var bara tvungen att dela med mig här av en potentiell roadtrip. Jag vet också att Tommy och Mats pratade om fågelvägen mellan de här i sändningen. Jag är mellan ett par av de här, så att... Det är ju det är mycket träsk och skit eller vad det nu är för något, så man får ju köra lite runt med bilen. Ja,
fascinerande land här. Mm. Ja, det är det verkligen. Mm. Vi ska till fridrop eller plikt där panelen ska hissa eller dissa olika golfföreteelser. Och vi börjar med att återvända till Open de España. Lyckad PR-kupp för de här golfskorna. De var ju på tapeten redan innan tävlingen började. Men vad gör panelen? George Campillos golfskor, fridrop eller plikt? Marcus? Mm. Jag tycker det är coolt. Ja. Alltså det, han, det, alltså det är rätt många svenskar som har spelat i gult och blått. Så att, nej, men han får fridrop för dem. Ja. Med tanke på att det är på hemmaplan. Ja, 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 men den är given tycker jag. Färger bra, men byxorna tycker jag, kan jag ta något bättre till skorna. Ja, allt ovanför skorna var rätt. Ja, men jätteplikt faktiskt, på hur han har satt ihop, ja, det. Ja, ja, skorna är ju kanon, men resten är ju liksom, ja. Men jag är glad att ni inte pliktar skorna, för det är en sån här typisk. Hade det kommit någon en Rickard Karlberg som gillar putsade skor på Hills i sommar om man kan spela i, då hade ni fridroppat. Ja, då är det. Ja. Nej, men helt rätt. Men ja, det är bra. Precis. Vi tar nästa bild direkt och jag vänder mig till dig, Peter. För när du gästade programmet en gång, vi har ju ett inslag här som heter Veckans plakett. Mm. Då så sa du en gång att bli arg men inte sur. Mm. Och jag kan ju tycka här inför hemmapubliken, jag vet inte om han vill extra mycket och tar extra mycket, men Jon Rahm är ju sur. Han är inte arg, han är arg också, men han tjurar mycket. Han hookar 20 meter av fairway och blir besviken på att den ligger dåligt. Ja. Vad tycker ni om hans attityd? Ska han bättra sig eller är det okej? Okay? Fridrop eller plikt? Man ska inte vara sur. Jag tror också att han är ju inte heller gammal. Nej. Och jag tror det kan vara lite från tävling till tävling också och vem man spelar med. Kommer han hem och är den som alla vill se, då vill han ju göra ett kroppsspråk om att jag är egentligen bättre än det här slaget. Och då blir han surmulen liksom, och verkar lite av det. Dåliga, jag kan ju bättre ändå och sådär. Det är bland det värsta beteendet jag vet. Man försöker liksom berätta med sin kropp att man egentligen är bättre än det som händer. Då är det bättre att bli jävligt förbannad och sen gå vidare. Så jag tycker det där är, det får han lägga av med. Mm. Det är... Han är junisgrinig. Liksom. Ja. Han är ju, vad är han? Född 94. Så det, han är ju... Exakt. Jag tycker ju sådana, det är ju som Jordan, han är ju speed, han är samma sak. Han försöker ju, han berättar ju att han är bättre. Ja, ja, ja. Mm. Och vilket också är... Ja, men här, han är mer... Alltså, känslor är fine, men inget wine. Mm. Fast det som Jordan Spieth har, han har ju ändå... Alltså han har ju... Han gnäller okej, men han har ändå koll på hur han borde ha gjort. Ja, exakt. Alltså, jag skulle ha tagit en lite så mer på bladet högre upp för det arbeteslaget. Liksom. Ja. Han vet hur han ska göra liksom, och så blir han visst att vi inte lyckas med det. Ja. Det är kul att lyssna på. Ja, för han har ju sån koll på hur golf ska gå till och hur slaget ska göra så. Så han... Han pratar ju med sig själv och med... Men Jordan Spieth är ju lite... precis, att oh, what a huge mistake that is och sådär. Mm. Men Rahm är mer som Justin Thomas, att det är aldrig deras fel. Tycker jag. Ja, sant. De är lite mer där. Det är skillnaden tror jag också. Ja. Men intressant, för ni får mycket reaktioner in till era livesändningar, golfsändningarna såklart. Jordan Spieth märker jag i våra flöden. Vi har ju ett inslag i T-Party som heter Vad är tråkigare än Bo Hostler? Mm. Och det är så taskigt. Och men han förstår inte svenska, så ingen fråga. Men vad är tråkigare än Bo Hostler? Och då är det ganska många som har skrivit Jordan Spieth är tråkigare. Och det tycker jag inte riktigt. Nej, verkligen inte. Nej, verkligen inte. Men märker ni av det också i sändningen? Att, nej, det skulle jag inte säga att vi gör. Nej. Då är ju Dustin tråkigare. Ja, gud ja. Ja, men det finns ju många som är tråkigare. Ja. Alltså, ja, det, alltså, Jimmy Walker, är han kul? Ja. Alltså, det finns ju massa spelare. Jag tänkte på topp 10 grabbarna. Ja, men det finns ju massa spelare. Ja. Nej, men jag tänker det här. Greller och Jordan Spieth på 13 här nu, sista varvet när de pratar. Jag kommer att slå den en groove för lågt och sånt. Alltså, han är ju liksom Bryson, fast på ett härligt sätt. Jag tycker Justin Thomas håller på att bli rätt trist också. Ja, jag med. Mm. Alltså det är exakt, men Justin Thomas och Dustin, de blir inte sedda som så tråkiga för att de är så bra. Ja, exakt. Alltså de bara för att man vet vad de kan, eller deras golf är kul. Världs 1 och världs 2, ja. Men gud, alla de där, om bara Ricky kunde komma in i matchen och vinna lite så hade det varit bra. Mm. Ni som har sett varje avsnitt, vi är fortfarande fridrop eller plikt, lite sidospår ibland. Ni som har sett varje avsnitt av Tea Party vet att det här är en favoritrepris. Vi hade den för 2 år sedan, men vi måste ta upp det igen just den här veckan. Och det är vinnarkavajerna.
Det är ju en stulen idé från början från Agasta, men de har ju i sin tur då, det är många andra som vill kopiera Masters såklart med gröna kavajen. Vi har Colonial som har skotsk rutigt och vi har ju då Harbour Town. Och så har vi den här väldigt härliga fitten på Australian Masters på Adam Scott här. Vad tycker du om vinna kavajer? Lite generellt sådär. Ja. Är det fridropp eller plikt? Peter, du lider mest så du får börja. Jag tycker alltså man kan ju bedöma på olika sätt då. Att ha en kavaj som en tradition är väl okej. Okay. Den här veckan på Texas Open har de ju cowboy boot. Just det. Ja, men en stövel. Så det kan man ju tycka, det är väl ballt liksom. Ja. Sen, alltså hur ser de ut? Alltså den Australian Open är ju... Vem förväntade de sig skulle vinna, undrar jag? Det var någon väldigt kraftig, otroligt kraftig favorit. Ja. Nej, men låt dem ha det, ja. Tycker jag. Det är väl okej. Okay. Ah. Okej okay då. Ja. Okay. Ja, det är okej. Okay. Alltså, egentligen skulle jag vilja säga, låt det, liksom, originalet vara. Låt Masters bara göra det. Och så kan de andra få hitta på egna... Ja. Stövlar. Den här stöven, kan man ha på sig den? Eller är det bara att trofén är en stövel? Nej, det är två. Det är ett postprov. Ja, du får, absolut. Som folk sätter på sig när de tar den här bilden. Det är lite olika hur man tar det. Jag får hatt, jag Charlie Hoffman tar ju på sig dem direkt. Bara. Och så men du, var det inte boots på VGC Matchplay också? För jag har för mig någon bild när Bubba Watson höll dem så här som en Vettex. Ja, i Mexiko. När var det? Nej, jag såg Matchplay. Var det inte boots där också? För det är i Texas. Ja, det kanske var. Så det är nu två tävlingar med boots. Ja, det kanske var. Ja. Vad finns det mer för kläder man kan få? Ja, precis. Ja, det är ju cardigan då i Bay Hill. Det här var också Mats och Tommy inne på programmet. Och då efterfrågade Tommy, var finns det boots någonstans? Mm. Eller byxor menar jag. Byxor. Så du får en hel outfit. Ja. Men vad blev det? Det var plikt. Det är mitt emellan någonstans. Ja. Alltså. Ja, men jag kan inne på det också lite att om man gasta... Om de nu var först, jag vet inte det. Men, Jag tror som vinnargrej är de nog först. Men att det blev gröna kavaj för medlemmarna handlade ju om att kaptenen på Royal Liverpool hade det. De var över på en resa och så. Mm. Det var ju coolt med en röd kavaj. Det var ju mer som en nästan, ja, ni vet, som ryttare i klassen. Typ så såg kaptenen ut på någon oljemålning. Det där ska våra medlemmar vara, tänkte han. Så blev det grönt då. Ja, det är halvplikt. Halvplikt. Ja, är lamt alltså. Plikta nu. Ja, men okej. Okay, i Australien får de inte ha det. Ja, det är bra. Vi lämnar fridropp eller plikt och så går vi till LPGA-touren. Brooke Henderson gjorde som Brooke Henderson brukar göra och vann med 4 slag. Före Asahara Munoz, som är väldigt god vän med Pernilla Lindberg. Hon kanske blir lite inspirerad av Pernillas framfart. Pernilla bästa svenska med en topp 25 placering. Övriga svenskor med ordinarie kategori missar katten. Och sen hade vi då från Jönköpingstrakten, det är dina Martina. Martina, ja. Klara katten. Ja, precis. Var ju, gick ju 4 under första varvet, men hade lite större problem sen. De blev ju sist av de som gick vidare. Ja. Då. Och även Camilla Lennart har ju en svagare kategori och Klara katten. Är det Edberg? Ja. Är det Pelles brorsdotter? Brorsdotter. Men alltså, att klara katten när man får chans, de är ju spelar ju på symmetrar annars. Ja. Så nej, att de klarar katten och får en slant är ju bra för... Hoppas att de kan få fler starter nu, men det kan bli lättare att få en start på Hawaii än... Nu flyttar touren till Kalifornien, tänker jag. Ja, jag vet inte hur, de har väl, ja, men vi garanterar ett visst antal, 5 eller någonting på det året. Men det gäller ju att ta chansen också, kanske bli topp 15 i alla fall för att få någon sponsorinbjudan eller sådär framöver. Det är så späckat en ledartavla på LPGA varje gång när man ser det. Så är det. Ja. Vi ska faktiskt avsluta med ett fast inslag som vi inte haft på jättelänge. Det blir en liten vignetta. Ja, mer eller mindre. Det var länge sedan. Vi kör då, har jag lärt mig av Gusten Dahlin. Asian. Alltså, man kör mer eller mindre. Då har man 0,5. Så jag har skrivit upp några här. Några aktuella. Mm-hmm. Alex Norén skulle ju spela den här veckan. Nästa start blir Quail Hollow. Om 2 veckor, va, Peter? 2 veckor är nog jag. Ja, för det är Valero nu. Va? Mm. Så är det. Och då är min fråga till er.
Alex Norén segrar på PGA-touren i år. Mer eller mindre än 0,5 segrar. 0,5, det vill säga vinner han eller inte. Jo, men det gör han. Ja, jag har sagt 2, så jag är med. Ja. Så du säger fler? Jag tror han kan vinna på Sågräs. Alltså. Ja. Mm. Ah. Mm. Ja, spännande. Mm. Han vinner förhoppningsvis 2. Ja. För, just för att jag vill att han ska spela in sig i laget. Ja. Har du någon tävling också som du... Som jag tror att han vinner? Ja. Han var ju faktiskt rätt... Var det inte Quail Hollow? Ja, fast det var den på Eagle Point. Mm, det var, alltså, det var samma tävling, men då var ju den på Eagle Point eftersom PGA var på Quail Hollow. Aha. För där var han ju bra med och slog någon spon eller något i vattnet sista 9. Och... Ja, han var ju ledarboll inför sista dagen. Sista dagen var han ju lite svag, men... Mm. Ja. Nej, men han vinner. Alltså. Han vinner. Bra. Ja, ja. Absolut. Mycket bra. Mer. Ja. Mer. Tydligt. Nu ska vi gå in på 2 personer som vi har pratat om i programmet. Då börjar vi med Patrick Reed. Mer eller mindre än 1,5 majors. Ja, det ska bli mycket intressant att se vad som händer med honom. Om han flyger iväg ännu mer till stjärnorna. Jag hoppas ju på en Immelman där eller någonting sånt där. Ja, men... jag ska inte vara så elak. Hoppas på det. Jag har försökt. Jag har träffat honom en gång, då var han jättesnäll. Men, okay. Men ja, han är inte populär, det är han inte. Nej. Alltså, han har ju ändå... Han är ju ändå jävligt bra. Alltså. Ja. Han nöter ju på och liksom... Jag tror mer. Jag tror han kommer vinna någon till. Mm. Men jag tänker vilken? Klarar han av The Open? Nej, det gör han inte. US Open, klarar han av det? Ja, det skulle han kunna göra. Ja, kanske han kan. PGA-mästerskapet är ofta längre banor. Mm. Men ja, det är möjligt att jag tror han tar en till, typ en Masters till. Men alltså, han kanske vinner. Han älskar att spela golf. Mm. Han spelar ju så sjukt många tävlingar. Ja. Och han kommer ju hålla på i så många år. Så att han kommer ju plocka en eller två till. Mm. Jag tror inte han kommer bli någon stabil topp 10-spelare i världen nu efter det här. Det tror jag inte. Men... Det är lite på också vad han bestämmer sig för att göra. En del får ju hybris och ska göra om. Och ska liksom, nu ska jag slå längre och nu har jag vunnit. Sådär. Men om han kör på med sitt där, då kommer han vinna. Tror jag. Det jag tycker var imponerande, det var alla hans nya hans helikopterfejdar. Ja, han började, underbar. Som han började med redan med några veckor innan där på när Stensson... Nej, vad var det? Valsbar. Tiger var det. Så det är någonting nytt han har börjat med. För innan har han ju varit en jättehookare. Ja, typ. Så han nu har ju, kan ju precis slå lite fade där. Ja. Vilket var rätt viktigt att göra på Augusta så det som, på vissa håll. Ja, och det är spännande att se också. Ja. Och nu är han ju inte världens mest vältränade spelare så. Men han verkar väl ändå ha en rätt så... Alltså, en sving som gör att han inte blir skadad heller, tänker jag. Vänsterdojan räddar han rätt mycket där. Mm. Hans glid. Det finns ju inte så mycket som tar stopp där. Hoppar han eller glider eller han? Han lyfter bara på hälen och den glider väl? Ja, just det. Ja. Jag tror han glider ju. Men han pekar ut det. Liksom. Ingen bubba. Men du som har sån bra golfkoll. Det här med belastningen på vänster knä. Du har ju tränat folk som har väldigt... hög hastighet i och med att du har haft mycket torspelare. Mm. Är det viktigt att tekniskt eller kan man jobba fysiskt för att, liksom, om man skulle råka ha väldigt mycket belastning in i vänster? Det är även det, just att det tar tvärstopp där så får du mycket stryk i ryggen också. Ja, okay. Så även om du inte har så hög hastighet så kan det vara ganska generöst att bara vinkla ut foten. Mm. Men det är ju många som får problem just i knät och fotled och höft och hela... För jag tror du pratade lite om höger höft, att det blir mycket belastning där och det blir mycket belastning i vänster knä. Vad kan vi göra för att bli bättre där då? Framförallt jobba upp rörligheten i vänster fotled. Mm. Att för vänster fotled och styrka i vänster höft. Mm. Rörlighet i vänster höft. Ja. Det är ju sällan, du kan inte göra någon övning för knät. Det är inte knäts fel att du har ont i knät. Kan man få det på PT Online eller? Han vill inte komma till mig. Det är bara en grej. Han vill bara ha fuska men ändå bli stark. Ja. Men ja, det kan man. Ja. Men det är just alltså, när knät är på lunch det är ju på grund av en orörlig eller svag, instabil fotled och samma sak vänster och höft. Ja. Det är inte knäts fel. Okej. Mm. Men en enkel grej är ju bara att vinkla ut vänsterdojan. Ja, svingtekniskt. Ja, men det är så fysmässigt träna upp liksom
rörlighet i. Får vi gå vidare lite i skadeträsket här? Jag tänker på Tony Finau som gick 4 under dagen efter han höll på att bryta foten. Vilket var helt... Det har ni pratat om. Och vänster. Och han hade ju inget tryck på vänster knät eller vänsterfoten på det varvet. Han tog ju allting på höger. Det är helt sjukt hur man kan spela. Och han gick 4 under. Hur går det till? Jag fattar inte hur det gick till. Och han spelar ju... Han har ju en sving som är väldigt... Han är ju rätt... Jag tycker han är rätt vänster. Verkligen. Kanske ska byta teknik. Och sen gick det ju sämre sen när han började känna att det går inte lika ont längre. Det var ju sinnessjukt. Och där fick han ju lära sig varför man inte ska springa på Augusta. Inte baklänges. Det var ju läskigt alltså. Men alltså, då tänkte alla också, det har han gjort innan eftersom han poppade tillbaka den. Ja. Men det hade han ju tydligen inte gjort. Nej, det var bara någon instinkt. Helt sjukt. Ja, faktiskt. Ja. Oh, helt sjukt. Ja. Men eller mindre, som sagt. Ja, men intressant. Fotled, vänster fotled. Nu ska vi öva upp mycket och öva upp här. Framförallt och styrka mer höft. Rörighet. Styrka höft. Styrka höft. Bra. Mycket man behöver. Jon Rahm vill ju vinna 19 majors, säger han. Och jag sätter siffran istället på Jon Rahm mer eller mindre än 4,5 majors. Kan Marcus börja den här gången? Mm. Ja, vad har Rory? Rory har... Han har 4 nu. Mm. Ja. Ja, men hans första medium som var bra nu var ju Masters, va? Mm. Så att, nu kanske han kom in i det. Ja, men jo, men mer. Ja. Det tror jag faktiskt. Han är inte så gammal än, som sagt. Nej, och jag tror han kommer... jag tror han är bra på British... Han vann ju Irish där året innan och man får sprida lite ibland och just det. Någon. Ja, men ja. Jag var lite sugen på att säga mindre här bara för att du säger mer för att hitta någon svaghet och sådär, men han är ju ett ganska gott stall också egentligen då med Mickelsons där och liksom, så jag tror att de ändå jobbar med honom och liksom och komma på rätt spår hela tiden och så. Mm. Så det blir nog mer alltså. Han har ju något. Något, alltså förutom sitt spel har ju något i huvudet också som är stark också. Ja, han är riktigt stark. Unit alltså. Alltså man åker inte hem till Spanien Open och bara vinner så där. Jag menar att han har ju det i skallen också då, att han faktiskt kan vinna. Alltså för att han har det någonstans liksom. Många är ju svinbra men så kommer de någonstans med mycket förväntning och så klarar de inte av det. Så det blir nog mer. Ja. Mm. Vi rundar av då bara att säga mer eller mindre än 2,5 golfrundor i april. Vi tar bort den jag har gjort, alltså resten av april. Ta bort den jag har gjort hittills. Mer. Två den här veckan tror jag. Va? 2 gånger den här veckan? Jag håller i mig i stolen. Nej, jag undrar med grejer alltså. Ja. Nej, det blir nog mindre tyvärr. Men hur många veckor, vad är det nu? 16 april. Var begår du säsongspremiär på svensk mark då? Mälare, Skyttehåll? Mälare. Ja, du gillar den? Ja, det finns inte så jättemånga andra alternativ så länge. Men det blir ju Mälare. Trevligt. Peter, vad tror du spelar din första runda i Stockholmstrakten? Han väntar, han går inte ut förrän Bro. Det måste ju rulla. Jag är ju van ändå 13,5. Nej, men Kungsängen då, den är öppen va? Queens. Dock. Queens. Inte lika kul. Nej. Då säger jag Kallfors. Är den öppen? Kan du inte säkert. Jag är medlem där ute. Jag tror att de ska öppna den. Salen då? Är den öppen? Ja. Jag vet inte. Eller så vänder det till alla öppna. Grattis till alla er i södra Sverige som har öppna golfbanor. Anmäla till Tee Party Shootout vet jag, för ni hinner ju träna. Superkul att ha er här. Fantastiskt kul. Kul att få komma hit. Och så hoppas jag att det blir över 2,5 runder för det här. Jag måste komma igång lite. Ja, det är bra. Ja. Och Peter Online, mycket bra där. Det ska vi kolla upp. Mm. Tack för att ni tittade. Vi ses nästa måndag igen. Ha det så bra. Hej hej! Programmet presenteras av den nya Rogue-drivern från Callaway.